välkommen till Acabellas videoblogg. Idag sitter vi i ett litet rum och tränar. På låtar som vi ska sjunga på fredag. Ja, och Anton är här som tättpublik. Hur känns det här då? Mm, det känns. Ja, just nu ska vi sjunga en låt som heter Sakta genom... Vi går genom stan. Är det din eller? Och Anna sitter och kompar fint till. E-mol 7. Ett ganska relativt vanligt ackord. Tack för oss. Nu återgår vi till träningen.